Att det finns bra blåa karaktärer. Nämn ett exempel till. Världens bästa humorserie genom tiderna. South Park. Seinfeld. Jude. Va? Just det. Igår så låg jag med min dejt. Som du gör varje helg. Ja, någonting som du inte gör, George. I alla fall, han hade bara en pungkula. Va? Ni vet vad man säger. Hellre en pungkula i säcken än en tung sula i häcken. Men vi behöver ju bara en kula, varför har vi ens två? Ifall en går sönder. Jerry, jag har 45 kineser efter, man behöver ditt lägg nu. Varför behöver du mitt lägg? Varför? Jag vet inte svar på alla frågor. Varför lever vi? Varför föds vi? Ge mig ditt lägg nu! Men jag kan inte bara... Lägg av! Vad är grejen med lägg egentligen? Vi har DNA, vi har appar, vi har robotar. Men den här lilla pappbiten, en suddig bild på dig, det är all bevisföring vi behöver. De hade ju bättre bevisföring under MeToo. Åh, herregud vad stand-up suger. Hej, domaren! Humor är subjektivt. Just det! Viktor, du vet inte ens vad ordet subjektivt betyder. Nej. Men Mjällby då?